Hej allihopa och välkomna till en ny video från Gör det själv instruktioner. Idag ska jag visa hur du kan göra 5 stycken gör det själv projekt Playmobil tillbehör med saker som du redan har hemma. Så det ni behöver är disksvampar, några stycken, 2-3 stycken, lim, wettextrasor och sax. En större och en lite mindre. Och det enda ni ska tänka på är att det ska givetvis vara oanvända och torra tvättsvampar och disktrasor. Så vårt första projekt är att vi ska göra en soffa till våra Playmobil-figurer. Så jag tar en hel tvättsvamp och jag ska klippa av det här svarta eller mörkgröna, lite tjockare skrubbmaterialet. Och till det använder jag den här mindre saxen, så det är bra om ni har till exempel en nagelsax som är lite lättare att komma åt med och klippa lite mer detaljerat. Och vi kommer använda den här tjockare skrubbdelen senare, så tänk på att inte klippa i den eller ha sönder den. Sen så är det bara att klippa ut formen efter en soffa så som ni vill ha det. Och om ni känner er säkra på er själva så kan ni klippa på en gång, annars så kan ni bara märka ut små streck med en penna först var ni ska klippa någonstans. Så här har vi själva soffan och det sista vi ska göra är några kuddar. Och till det använder vi en torr wettextrasa. En rosa i det här fallet, men det går givetvis bra med vilken färg som helst. Och vi klipper helt enkelt bara ut små fyrkanter och vips så har vi soffkuddar. Projekt nummer 2 är en säng. Och det enda vi behöver utöver det som vi använde alldeles nyss är lim. Så vi tar svamp nummer 2 och vi ska klippa den på mitten. Och vi klipper av den på längden så att säga, så att vi har en överdel och en underdel. Och vi använder underdelen. Så vi har den smalare delen uppåt. Och sen klipper vi ut själva stommen av wettextrasan. Det är väldigt lätt, så jag tycker inte att man behöver mäta eller någonting sånt. Utan det är ganska lätt att få det mer eller mindre exakt. När ni har klippt ut passande bitar så är det bara att limma fast dem på tvättsvampen med lim. Sådär. Själva sängen är klar och det enda som saknas nu är täcke och kuddar. Och till det använder jag en till wettextrasa, men nu i en annan färg. Om ni har någon annan slags trasa, någon tunnare trasa, så kan det också passa bra till att göra täcket med, för den här är ganska stel. Så här har vi den färdiga Playmobil-sängen. Projekt nummer 3 är tårtbitar. Och man kan låtsas att det här är prinsesstårta eller födelsedagstårta eller vad som helst. Och vi kommer bara att lägga de olika trasorna på varandra och klippa ut tårtbitsformade bitar. Och sen limma dem uppe på varandra. Och här går det bra att välja färg motsvarande vad man vill ha för smak på sin tårta. Jag kommer använda gul och rosa. Vill ni göra en prinsesstårta så kan ni ju använda den gröna.
den här sista mindre biten får vara en liten dekoration uppe på, ser nästan ut som en liten ros, marsipanros. Så där. Nu är tårtbiten klar. Så projekt nummer 4 är att göra en ny klänning till Stella, som min Playmobil-figur heter. Och till det så kan vi använda det här tunnare materialet som är på andra sidan av tvättsvampen. Vi klipper bort det. Och virar helt enkelt det runt henne som en kjol. Och klipper där det behövs. Även det här kan vi testa med lim. Och det går bra, vi behöver inte limma på själva figuren utan bara på själva tyget. Voila! Nu har Stella en ny klänning. Och det sista och femte projektet, nu ska vi använda det som blev över av tvättsvampen eller disksvampen, och det är det här lite tjockare skrubbmaterialet som oftast är svart eller grönt, och jag tänkte att det här kan vi använda till en matta. Och givetvis går det bra att välja själva vad ni vill ha för någon matta. Jag tycker att den passar bra här framför soffan i det som jag föreställer mig var deras vardagsrum. Men man kan även klippa ut en mindre bit och ha den som dörrmatta. Perfekt för dem att torka av skorna på när de kommer hem. Så det var mina 5 stycken Playmobil gör det självprojekt med saker som du redan har hemma. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Skriv gärna i kommentarerna och berätta vad ni tyckte, om ni lyckades själva med det här och om ni har några idéer på fler DIY eller gör det själv idéer till Playmobil-figurer. Glöm inte att prenumerera på vår kanal. Tryck också på den lilla ringklockan så får ni ett meddelande så fort vi lägger upp någonting nytt på kanalen, och ni behöver inte missa någonting. Tack så mycket för den här gången och vi ses i nästa video.